Hej och välkommen tillbaks till Skyblock med Softis FFS och mig själv. Jag har en pumpa på huvudet så därför ser jag lite konstigt. ut. Ja, när du står så här ja. så syns inte din slips och då ser det ut som din rygg. Eh, äh, kan man trycka på F? Äh, nej det kan man ja, inte. Nej. nej det kan du inte, för då ser det exakt ut som din rygg. Så jag trodde du stod och hade brutit nacken här först. Ja, okay. ja! gör det det? gör det när man ser in i E, när man trycker på E. Ja, ja där kan du titta ja, just det. Åh, oh, den tar vi av oss. Tror det var ja, typ enda skillnaden. Uh, uh, vad hade vi kvar att göra? Det är väldigt, väldigt mycket. Ja, alltså vi kan ju börja med att berätta vi med att, berätta att uh, vi har ju livestreamat halva... Limestreama? Limestreamer! <laughs> vi har ju ja, livestreamat halva skyblocken. Åtta avsnitt Åt, Åtta avsnitt ja. Ja, halva vet jag ju inte om det var. Nej, men det var, det var en del. Ja, det var en del. Vi, vi, det, blev, det blev rätt många... Vi eh, hann rätt mycket. Ja. Jag tror vi prickar av det på något, något ställe. Vi, vi säger nog det i avsnitt åtta i alla fall. Ja, ja det gör vi. Det är det, det avsnitt åtta går ut på, att vi går igenom allt som vi har gjort och så. Mm, så vill ni se de andra avsnitten så är det bara att backa lite i bandet. Så ligger alla de övriga åtta avsnitten här på kanalen. Eller mm. på kanalerna. Det här är inte livestream. Det här är inte Lime-stream, det här är uh, inspelningsstream. Inspelning bara. Ja. Um, vi... Be pumpar behöver vi. Vi behöver... Det är väl tio förstås. 10 jackolanter är det. Just det. Och jag fick precis en pumpa så jag tänkte att jag tar och gör... gör den. Seeds. Eller men du, vänta. Har den gjort seeds. Ja, det uh, var ju synd för jag tror inte vi har någon med dirt. då. Nej, det tror jag inte. Varför har vi ingen med dirt för? För det sitter trend på dem. Men då får vi bara ta bort några träd helt enkelt. Jag tror inte det, kanske vi har. Jag ska se. Eh, jo fan vi hade ju massor. Ja, jag menar det. Så lite dirt kan vi inte ha haft. Nej. Vi började men... ändå bör har ändå på stor fyrkant liksom. Jag kom på det på vägen tillbaka ja. att det var nog mer än 10 dirt vi hade. Yes. Ja, jag kommer här. Som hon sa. Jo, hon sa ju det. Du ja. kan pumpa brinna. Det tror jag inte, det känns det... konstigt. Ja. Ska du sätta ut här, den här kan du ta bort. Den kan vi ta bort. Okay. Jag har ingen picka, jag har ingenting på mig. Nej. Juste ja, just de vad dum eh, jag Så det här kan vi inte ha. <laughs> vi nej, måste ha. Nej. De där två får du ta bort. Det måste vara dirty. nu. Ja, då. jag hämtar tre dörta till. För de kan ju bara växa. Ta hämta tre dörta till. För mm. de kan bara växa på. Hämtar du en hoe också ifall det finns där borta? Jajamen. Det bör det finnas. Det de kan ju det. bara växa på dörta då va? Jo, jag, jag kom ju på det va då va och så vet du va. Funderar på om man skulle ha lite mer ljus här borta. Ja. Så att det inte spånar monster här istället för att bygga med slabs. Det här bakom, här, på den här. Om det inte är den här en slab. Det är nog en slab för jag kan inte sätta ut någonting. Äh, det... Så är vi. Check. Okej. Okay. Kan lägga lite vatten där också för skojs skull. kobbel! Va? Det låg en kobbel där. Okej. Okay. Så, och sen kör vi. Smack, smack, smack. Smack, Så. smack, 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 smack på Leffes dörr, här var det livat som aldrig förr. För, nej, vi har en kvar! Ja, vi lägger ja. upp den där sen. Ja. Ah, ja, Här är det ink! Jag la dit till ink där. Okej, okay, vart.. Jo, det ska jag berätta dig, för att det spånar såna här bläckfiskar här i. På ja, här, här. vi kanske får göra en större sjö. Ja. Det Så. måste vi göra ändå, för vi ska ju vattna.. Nej, vi ska ju fiska. Fiska ska vi göra och vi ska ha en, står det inte lake? Vi ska se vad står det? Jo, äh, en smal... Vi men, står en small lake va? Ja, vi skulle kunna bygga sjön här. Vi bara bygger ut den här lite. Där ja, ja. nummer 14, make a small lake. Kan vi inte bara bygga ut den här lite då? Bort jo, liksom. men jag, jag skulle vilja bygga den så att inte vattnet kanske är som det är. För det är ju ett halvt block under med luft. Ja, det tycker inte jag om. Nej, det ser jättedumt ut. Vi bygger en riktig sjö menar du? Ja. Ska vi bygga den där borta vid äh, huset istället kanske? Mm. Ja, varför ska den vara vid kobbel? Nej, det känns dumt faktiskt. Och varför har vi den så långt bort? För? Jag vet inte varför vi har kobb den här borta, alltså, ärligt talat. Nej. <laughs> <Inte> <laughs> äh, det har vi säkert en bra anledning till. Jag tror att vi gjorde så på grund av att det var där som... Äh, det var en ö där och det är därför den en kista där. Ja. Och då, då gjorde vi ändå en väg dit. Och när det var en väg dit så bara Satte vi da, ja, började vi bygga där liksom. Väldigt långt bort faktiskt men okej. Okay. Ska... Vi har ingen kobbel. Det var säkert någon bra anledning till, till det. Och... Har vi inte. Ja, har kobbel. vad ska du koppla till? Ö, ön. Eller sjön. Ja. Ska vi bygga, inte sjön fyrkanter utan vi bygger den så att den ser ut som en liten sjö? Det kan vi göra. Ja. Det är ändå. Men då får vi bygga en, en.. En.. Ja du hade ju en yxa ju. Men jag var och hämtade. Att, att, vi, att vi bygger en.. Um, ja precis, ett golv och sen bygger vi sjön uppe på så det ser ut som en sjö så att säga. Ja. Då behöver vi ju hälla ut vattnet ganska pronto efter vi har byggt golvet så att det inte spånar massa mobs där. Ja vi kan ju sätta dit en fackla länge. Ja, ja en så liten sjö. Okej. Okay. Ja då hur stor sjö menar du då? Nä, jag vet inte. 300 gånger 300 någonting. Ah nu lugnar ni ner oss. <laughs> Vet du vad vi skulle kunna göra där är skönt också? Jag har ju massa sand på mig här. Vi skulle kunna lägga liksom så det blir som liksom en liten beach. <laughs> sandstrand? <laughs> ja! Det var riktigt avancerat det här. Uh... Jag, jag önskar nästan att det fanns såhär mass så vi kunde göra mer sand. Uh, ja, faktiskt. Av kobben och gravel och så. Frågan så man... är ju, jag ska ta med den här sanden och gå bort i huset. Det finns den. ju Grand skies, det är ju moddad. Ja, uh, det ska moddad. jag testa köra med. Det, det ser kul ut faktiskt. Jinx kör ju det, kolla faktiskt på hans serie. Uh, ja, jag ska också göra en serie på det där. Mm. En vacker då. Det ska du göra ja. Yes. ja uh. jag, jag känner ju re liksom redan direkt att uh, det är ju någonting som jag skulle kunna tänka mig att vara delaktig i. Ja, du menar så Okej. <laughs> Ja, jag, väl. jag bara väntar på en inbjudan där Ja du ingen... menar så. Ah, ja men det kan vi diskutera. Ja. Eh, kan vi se hur det funkar med servrar och sånt för det första? Exakt! Sen så kanske det... vi behöver göra klart den här skyblocken först. Ja, men det är inte bara bara med servrar nu för tiden känns det som. Vad säger du? Nej det är inte bara bara med servrar nu för tiden känns det som. Eh, bara mm. bara med servrar? Det är inte bara bara liksom. Det ska ju... Agrarian Sky ska ju ligga på någon server någonstans. Ja det är ju en mod. ja eh, yes. Eller ett modpack. Ja. Ingenting man vill köra via datorn känns det som. Ja, det går bra. Vår första Beast-serie, ja. så hade jag det på min dator. Jo, alltså det går ju bra men jag menar jag vill ändå, man vill ändå kunna liksom, logga in och sen eh, typ ja, stå bara. och hacka lite eh, Exakt. Shit, Utan att den andra eh, behöver vara med liksom. mm. Plus att, en gång, work, så att säga. en gång fick jag strömavbrott och då kraschade, då gick världen sönder. Mm, ja det är så, sådana saker vill man ju inte. När servern stod igång och så var det strömavbrott. Okej okay, nice. Så det är helst inte, men det går. Jag ska nog ta och lämna min bucket tror jag så jag inte ramlar Det ner. tycker jag är rätt i eftersom det är den enda bucketen vi har. Yes. Men vi, vi kan ju få järn av zombies. Precis. Fick om en gång fick om en vi dödar dem själva. Ingott. Jo men då får vi bara göra så, mob får vi bara göra så att den droppar ner den så att de får ett hjärta så dödar vi resten, resten själva liksom. Ja exakt. Äh, jag det skulle ju du... fan kunna göra ändå så vi får lite bättre verktyg och sånt. Ja för de droppar ju järnverktyg ibland. Ja och sen droppar de ju järn som sagt. Så det... Oj. Ja det är med. För en järnpickax vore ju trevligt. Åh oh, pumpa! Ja. Bara en sån liten detalj. Men de här tio jackolenter som vi ska göra de kan vi faktiskt, jag lägger den där. De kan vi faktiskt lysa med, lysa upp med. Det tycker jag vi ska göra. S ska vi bygga sjön, vi bygger ju sjön i samma höjd som allting annat här Ja då? det kan vi göra. Sen behöver vi, förutom att vi behöver 10 ti till jakulanten, så måste vi ha 10 stycken till Snowgollum också. Eller vad den hette, Snögubbarna? Oh, snow ja, Snowgollum. Uh, ja. Jag gör sjön typ här då. Blir det bra? Det blir bra. Jag okay. ser det inte men uh, det blir bra. Ha? <laughs> uh. You have my trust! I have Woo. my trust. Wow! Såhär det buggar. Men uh, vänta nu. Det blir inte samma höjd. Det där är ju fel då får du bygga upp den en nivå. Alltså. Nej, no, no, men det är, ju, det är ju... Jo, det är vid samma nivå. Det är bara tröskeln här som är där, för annars kan du inte sätta en dörr. Det här är ju ospånbara. Det här är den nedre slabben. Jo, men, men okej. Okay. Men då blir det ju ett halvt klock fel. Med <coughs> jo, men det här är en liten väg ut till sjön. Ja, du tänker så ja. Okej. Okay, okay. yeah. Ja. Yes. Och månen är på väg ner så är det snart dag. Så vi, när det blir dag så tycker jag vi lägger hela golvet på, på Och så kol. drar du ut lite facklor. Ja, det är det vi inte behöver då. Du det här blir jättesvårt, de bara buggar. Fyra buggar och en Coca-Cola. Hur har jag gjort det här förut? Jag kan ju inte placera blocken. Jo oh, nu. Jag drar in ett gäng med trä här då va, så att de får elda och bli lite kol. Mm. Du kan göra lite såna där facklor då va. Det tycker du gör rätt i. Det gör jag. Oj. Nu gör jag bara en liten väg här. Här. Nu räcker det, säger vi. Okej? Okay. Det, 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 det blir bra så du. Och sen gör vi sjön här då. Ja, då. Där. Mycket bra. Och sen ska vi ha... Där blir det då. Och sen den där kan inte vara där. Bort. Jo den kan vara där men inte den. Så. Vad gör du? Jag funderar på klockan. <laughs> <laughs> Jaha, ja, den är det nog inget fel på. Ja den funkar fint. Gör den det? Ja, no. Kliar, kliar, kliar. Är det beard scratch? Beard scratch, Röv scratch, som du sa. Mm, exakt. Jag, uh, Jag tar och fortsätter med den här. Ja, hugg gärna lite mer kobbel. Yes. Så ja. vi kan göra lite en ram runt den här också så vi får, och inte vattnet rinner ut. Vaser und vaser. Hur stor är en liten sjö? Det... Är min nästa fråga. Vet man inte riktigt. Nej. Förrän man har byggt den. Jag tror jag har en... En bra, aning. En bra form här på g. Faktiskt. Av pojken. Äh, ja. Du, är nu är <laughs> en bläckfisk här igen. Är det det? Ja. Förhoppningsvis så kommer vi alla att spåna här sen. För vi kommer ju behöva... Ink. Ink kommer vi behöva. Och det som är st absolut största problemet är eh, ull. Ull ja. Ja. det är därför vi måste ha en sån där mobbspånare då vet du. Exakt. Nu gör en liten ram runt här. Gör det du. Jag hugger kabel tills min yxa går i sönder. Går i sönder. Går i sönder va? Äh, vad? Va? Nej du sa så. Jaha. Går i sönder va? ja du menar sh, vad gör du nu? Äh. Nu gör min nyxa, nu gör min nixa. nu gick min nyxa i sönder. Vänta nu. så här kan jag ju inte göra, då rinner ju vattnet ut. Ja yes. Ja nu är du på rätt nivå i alla fall, det är bra det. Wow, Va tokigt! Ja har du byggt så sån? <laughs> ja! Det måste sitta ett block ner antar jag, typ typ där! Ja. ja då spånar det skit på dem. Här måste det vara. Ja där ja, och det, det blir riktigt fult. Ja det gör det. Men vi, måste... annars får vi göra en hög istället. Där ramlade en sked ner såg jag. Ja, jag måste göra en ny pickaxe, den gick sönder. Uh. Så vi, vi kan göra den här så den blir ett, och ett, och ett halvt block högt i så fall. Uh, det är det på ja nästan hellre det alltså. Annars blir det ju... Ja för det, halva vattenblocket kommer ju sticka upp Det är upp och inte så, så fräscht. Nej det är ganska ofräscht. Ja det är direkt ofräscht faktiskt. Ja, lite sunkigt kan man tycka. Ja faktiskt lite är... sunkigt. Min första tanke, det är sunk. Sunkburk tycker jag om Sunkburk vi gör så, och sen. Varför är den där... Ja men det här blir en fin liten, en gemytlig sjö skulle jag vilja säga. En liten gemytlig sjö. Och sen, oj, så här då. Det där är väl bra storlek va? Ja. Det här måste ju räknas som en liten sjö. Oj. Ja, jag vet inte liksom vart gränsen går. Vart det går från pöl till sjö. Men du, ska vi.. Men eftersom det här är största vattenmassan här så får vi nästan... Och så antar jag att vi gör så här också eller? Nej, det tänkte jag inte faktiskt. Varför inte det? För att det blir så klumpigt. Ja men annars blir det ju väldigt konstigt ifall vattnet... Ifall man ser vattnet. I <laughs> liksom blocket. Tycker du är lite jobbig nu och lite vrång. Ja men... Ja. Men, men du. En sak. Ja. Det är att vattnet kommer att rinna ut på vägen här. Ja, vi får ha en... Uh... En gate. Ja, om vi ska in i vattnet den vägen, kan vi inte bara liksom... Vi kan ju göra så här. Blup. Det kan man ju göra. Ja. Man, vi behöver ju inte bada in i vattnet. Nej. Nej det har du faktiskt rätt i. Fast... Eh, Fenskhet lät som en bra idé. Det äh, jag sticker och hämtar vatten faktiskt. Så vi kan börja göra en... Ja, ja, ja! ja. En never ending water source. Never ending, <laughs> ja. ja. Exakt. Det tycker jag du gör rätt i. Yes. Jag... Jag skulle vilja ha en grej här. Jag ser squids. Kan, kan du ta med pumpan där? Nu, Pump. nu vill jag göra en sak. Pumpan där ja. Som jag känner att jag måste göra. Mm, om jag får ta den här squiden först Vi har.. Har du någon kobbel på dig? Ja, yes, 40 stycken. Vad bra. Kan.. Ja. Är Det ligger två pumpor där, vi båda eller? Uh, nej. Men nej. Det inte Uf, ha. Du hade, du, du hade bara fått en ändå. Okej. Okay. Det är tanken som räknas jag <tryck> Ja. Där känner jag, här. Ja, no. Nu ska vi se. Där kan vara bra. Känns det där som mitten tror. Oj! En myra bugg och en koka Ska du lägga vatten? Ska du lägga? Ja, precis. Där, så. Kan jag kan, jag? kan jag få lite block? Äh. Så. Eh, och sen häller du vatten så det rinner ner här. Tack. Åh trångt! Hero. Jag har hämta ett vattenblock till. Oj. NEJ! Vad hände där? Ta bort blocket! Ta bort blocket! <laughs> jag är på väg. Ta bort blocket! Jag har redan tagit bort blocket. <laughs> Vad gör jag? Hero! Hero! <laughs> Vad gör du egentligen? Varför satte du ett block där för? Det känns ju onödigt. <laughs> eh, vi Vad har... sysslar jag med? <laughs> vi har bucketen kvar. Ja, det jag förlorade var en pickaxe, kobbel, <laughs> två, tre facklor och en jack o lantern. Ja, <laughs> <Yeah>, det <laughs> var det en pickaxe till kanske? Det, åh. Du kan få lite... Har vi, en, två, tre. Har vi någon mer få... fackla? Det skit, ja. Och sen hade vi en pumpa till va? Den äh, ligger borta i kistan. Ja. Helskotta! Det var lite udda. Det där var alltså, det där... ja. Det måste jag nog säga att det var, det nog var en, jätt... en udda upplevelse. Ja det var det. Det där hade jag ju inte alls räknat med riktigt. <laughs> <laughs> Vilken panik! Paniken Pan i rösten liksom! <laughs> Som uppstår när jag märker att jag har blockat vattnet Åh oh, herregud alltså Fast det tog ett tag innan du reagerade där liksom ja, jag fattar ju inte först vad fan jag gjorde för någonting Åh oh, oh. Ja det där var, det där var knasigt jag tar bort det så. eh, Sådär! Då har vi Lisa här Det där var.. Det där var jätt... Nej jag satte bara den där för, för att bli av med självaste vattenblocket i hinken så att säga men då kan du få fylla på. Ja. Uh, yes. Om ni vill. jag säger så blir fel. vad ja, det blir det. Uh. Så har vi tänkt att du lyser ju lite här i sjön. Det kan ju vara trevligt. Det kan vara trevligt. Mm. Precis min tanke också faktiskt. Vi <laughs> uh. gör lite slabbare av de här som är kvar. Jag gör det? Nu rinner det ut. Oh, ja, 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 men rinner det ut? Ja, det gör det just förstås. Eller? Ja, här menar du Ja. Yes. Jag kan göra så. Så länge. Åh oh, vad skönt med neverending sources överallt nu. Ja. Oh, nu behöver man inte vara så orolig. Oh! Så egentligen, egentligen... <laughs> jag behöver inte <laughs> vara jätteorolig. så borde vi ha vatten lite varstans som rinner ut. Som <laughs> <Så att laughs> man, man kan ta tag i. Som man kan hoppa till liksom. Eller flyga till så att säga. Ja för jag kan ju inte göra någonting där. Jag var helt rökt. <laughs> Oh, nu vill jag lägga lägger tillbaks hinken känner jag. Uh, ja. <laughs> du har ingen kabel nu va? Nej, nu måste vi kobbla. Mm, för om vi kan kobbla lite grann åtminstone så vi kan bygga klart den där randen runt där. Ja. Yes. Oh, det någon? Nej, ingen melon. Och ingen <laughs> puppa. <va? laughs> har vi någon mer sagt. dirt? Ja. Fan, vi borde egentligen sätta ut den och bara använda den och odla skit på tills vidare. Det, den gör ju liksom ingen nytta i det vi borde göra... Yes, vi borde ju odla... Vad fan! Vad händer? Har vi ingen gräs någonstans? Jo, det har vi. Lugn, vi har gräs. Jag står och tittar på gräset just nu. Oh, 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 oh. Eh, oh. Men, <laughs> jag, jag skulle precis säga det, att egentligen så borde vi sätta ut Dörten vi har så den också blir gräs. Och sen bombmila oh, den där lite, så vi får frön precis. så vi kan äta bröd. Fan Bosse, vart är gräset då? Under huset. Jaha, det? där nere. Hur fan kom vi ner där då? Ja, ah, det får hugga ett hål. Det där det där jag har gömt den där så att man absolut inte ska råka ta bort den. Oh, shit vad rädd jag varit där ett tag. Hopp. Men vad tror du om det? Eh, jo, det tycker jag låter som en väldigt bra idé faktiskt. Placera ut det där i en cirkel eller någonting. Typ en fem gånger fem cirkel uh, eller något bara. Hopp. Så det får bli gräs på det. Sen bone vi det för något ben kanske vi har. Eller har du använt allt? Eh, det... Jag har tio bone här. Det har du? Ja, ah, ja. Ja, men du fixar lite den då? E Jajamen, så fort det börjar växa gräs. Ja, det är sant. Det känns som att waste bort. Ja, ja vi, vi väntar tills det är fullt med gräs. är det där för någonting? Jaha, ja. det var bedrocken där okay. Vi väntar tills det är fullt med gräs på alla. Ja, jag sätter gräs på ja, här du har. Uh... Va? Här du har. Uh... Satt sten... Jag förstår inte! Nej jag sätter... Eh, ja eh, du gör så, okej. Okay. Jag sätter lite mera dultblock här va? Uh, ja. Uh, nu måste jag... Varför är den... Den där där? Nej det, det, var... det var precis det jag gjorde också! Varför är <laughs> den där? Jaha, det var en sån där. Okay. Fast den gör ju ingen nytta. Men... Nej vi kan göra så. Vi kan göra så istället. Ja. Men det kan ju inte spåra någonting på Bedrock. Uh, nej. Jag måste ha. Nej det går det faktiskt inte. Så. Det var väldigt trångt här känner jag. Ja, det.. det. Just det var därför jag högg ner extra mycket. Vi skulle göra en trappa upp här. Men vi hade.. Har vi någon.. Eh! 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 eh. eh. Har du någon eh. kobbel på dig? Ja, men jag kan, kan inte bygg? placera. Det är en tjockis jag äger. Så. Eh, Okej. Okay. Och sen jag slabbar av alltihopa. Så! Fan! Du, du kan få en kobbel, varsågod. Nu ska se ner här. Mm, nu kommer solen gå ner Då får vi se hur trevligt det blir här när det Ohoho. lyser här i vattnet. Har vi trä till en Fensgate lite snabbt? Oh, nej, jo. Utan att norpa av uh, achievement uh, trött. Ja, då. Här okay. har vi massa. Va bra. Då behöver vi... Så vi får mm, se Mrs. hur det ser ut när det är klart på natten här. Oj! Mrs. Fel. Mrs. Ah, inte gå och dö nu igen. Nej. Men det var... ju... Nej, det var långt ifrån Så. faktiskt. Jättelångt ifrån. Fensgate, ja. Ja. Åh uh. oh. oh, gud vad långsamt det går. Men du går ju på kanten. Ja, varför går jag på kanten? Varför, varför sitter jag i vattnet? Jag vet inte. Det, kanske stack, upp lite. det kanske stack upp lite ovanför slabben. Mycket Och då fastnar märkligt. du i foten. Hej! <laughs> Woho! Nice! Det här var ju lite coolt, Så här har jag nog aldrig gjort någon gång. Det har Så, faktiskt inte jag heller gjort. Att man går in i vattnet. <laughs> Jag funderar på om vi ska sätta ut en fackla här uppe. Ja, det kommer inte spåna någonting här. Nej, det går inte. Vi kan inte sätta facklor där heller. Nej, för det, det går inte. Men jag tänkte det blir kanske en liten fin glow i... Uh... In the wazer. Ja. Nu mm. ser jag. jag ska, kan man komma upp på taket här? Ja, det kan man om jag gör sådär kan man göra. Ja, men det är... Nice! Då vi, kan vi kryssa av det i alla fall. Ja, fattas en det. En liten sjö. Han börjar kakor, han kakor. dakar kakor. Jag tror att i nästa avsnitt så kanske vi... Känns som att vi borde utöka den här Dirt-grejen här lite. Uh, och Bara för uh, att säga till det så att man inte ramlar ut på sidan här. Ja det, och nu är det mörkt här också. Ja. Uh, så det skulle vi nog behöva göra och vi skulle behöva så. fixa mobb-farmen lite. Ja, yes. uh, vi kan se vad vi gör i nästa avsnitt. Men! Uh, just nu så är det faktiskt slut på detta avsnitt. Här står det ett sandeblock. Där. Det vi in. Ja men det stod en en sugarcane på den. Om det var den som stod utanför. Jaha, det var ingen sugarcane kvar på den? Det var det sist. Oh! Det var nära. Det har varit den i alla fall. Det var vår sugarcane-farm. ni var tvungna att ha en supersnabb sugarcane-farm för att få er Kimeter. Jaha, okej okay, okej. Okay. Uh, yes. ja, men... Länkar finns i beskrivningen. Yes. Tumme Så. upp om ni gillar Skyblock. Oh ja, tummar upp, det är nice. Ja, det gillar vi. Så ser ni, ja nu har ni i och för sig de olika vyerna från de olika kanalerna men är, vi har ju ändå varit på hyfsat samma ställe. Ja nästan. Det är inte så, det är svårt att vara på väldigt olika ställen i ni, ni, bör, ni bör se min panikupplevelse i alla fall. <laughs> yes! Och om ni vill se hur fa Softis faller till sin död så kan ni kolla via min-visen. <laughs> ja. För där ser man hur han... Ja, så såg du mig? Ja, ja. Okej. Okay. <laughs> <laughs> uh, really då syns vi nästa gång då. Ja, Hejdå! Hejdå!